De flesta SS-svenskarna hade vid Berlins fall redan lyckats ta sig hem till Sverige. Men ett tiotal satt i amerikanska eller ryska fångläger. De som hamnade i de ryska lägren satt kvar längst. Den sista svenska SS-soldaten släpptes först 1955 ur rysk fångenskap. Men en återvändande svensk greps vid svensk-norska gränsen av norska motståndsrörelsen den 19 maj misstänkt för tortyr och brott mot krigets lagar. Det var Tor Samuelsson som tagit tjänst i Norge hos säkerhetspolisen som försökte ta sig tillbaka till Sverige med tåg. Han blev igenkänd av en konduktör mitt under fredsyran samtidigt som norska motståndsmän återvände till sitt befriade land. Varför blev du arresterad? Ja, de påstod att jag hade torterat folk. Tor befann sig på Akershus fästning när en norsk polisman som gripits av tyska säkerhetstjänsten förhördes av en tysk förhörsledare. Vad är den misstänkt för? För motstånds... Ja, för att vara med i motståndsrörelsen. Det var... Jag tyckte det var inga vettiga grejer eller något betydelsefullt. Han sa ju när han var inte med, så han gjorde så där och han menade på och den han tyskan menade på det att han måste vara med där och där i motståndsrörelsen och om man visste några andra, om man hade namn på några andra som var med och så där. Tor fick en batong och order om att slå sanningen ur den gripne polismannen. Han ska fick böja sig fram och han ska ha några slag med en batong på ändan. Jag sa i rätten sa jag det var ungefär som när en lärare agar en elev. Så det var ju tillåtet på den tiden i skolan. Och sen ja, och så fortsatte det och sen ja, sen var det ingen mer, blev avslutat. Och halvtimme eller något sånt där kanske. Kommer du ihåg många slag du gav? Ja, vad var det? 10 tror jag han sa. Hur kände du på för det? Nej, jag tyckte det var en sån där fjädra. Den var ju gärna, den slog mig mer på handen än vad jag tyckte fick på honom. Så det, jag hade ju ingen särre lust för det, men jag kunde inte heller säga något annat. För då hade jag var ju tvungen att spela med. Tor dömdes av norsk domstol till 1 års fängelse för misshandel. Den fruktansvärda sanningen om naziregimen hade avslöjats. Koncentrationslägren, dödslägren och massavrättningarna på östfronten. Även om ingen svensk blev dömd för krigsförbrytelser är den moraliska domen hård. Genom sin insats hjälpte de naziregimen att bestå och därmed även folkmorden på judar och andra minoriteter. I Nürnbergrättegången dömdes hela SS-organisationen kollektivt, inklusive den väpnade grenen Waffen-SS, som krigsförbrytare. De har idag svårt att acceptera att de har varit en del i Hitlers och deras högste chef Heinrich Himmlers dödsmaskineri. Och jag försäkrar på heder och samvete, hade jag haft den minsta lilla aning om vad som försiggick i Auschwitz enligt de papper som har kommit fram efter kriget, så skulle jag inte tvekat en sekund utan ha gått in även till min bästa bataljonschef och sagt att det här skiten deltar jag inte i. Jag trodde att jag slogs ett hederligt, ridderligt krig. Och så här, det här sker bakom vår rygg. Arvid Johansson läste om dödslägren i tidningarna och kunde först inte tro att det var sant. Jag vet inte, men jag tror inte att jag riktigt fattade egentligen att det kunde vara riktigt. Harald Sundin, som själv säger att han varit vakt i Treblinka, valde att tiga om vad han hade sett och gjort. Berättar du för folk vad du hade gjort för någonting? Nej.
Jag tyckte det var min privat sak. Hans nazistkamrater som hyllat Hitler hemma i Sverige hade vänt kappan efter vinden och lagt på locket. Man tyckte att det var konstigt att de som var kompisar i Nordisk ungdom, de hade gått över. Bytt åsikt. Va? Bytt åsikt. Mm. Ja, min fru det var ju lite, hon var inte emot det så, men hon var rädd att folk skulle få veta vad jag hade varit ute för, så hon var nervös för det. Därför så var ju aldrig att jag pratade något om det med andra, att jag bekanta och så. Vad var hon rädd för? Jag vet inte, jag tyckte vad folk skulle säga. Den stora glömskan hade drabbat Sverige. Ingen SS-soldat ville berätta. Inte heller det officiella Sverige ville veta av kontakterna och involveringen med Nazityskland. Det blev ett tyst samförstånd där de nazianstuckna helst inte ville se att de under Hitlers glansdagar sett ut så här på Östermalm. Och så här när 10 judiska läkare bad om tillstånd att få komma till Sverige från Nazityskland. Men för några av de svenska nazisoldaterna var inte kriget över ännu. Minst 4 olika nazistiska livlinor skapades för att smuggla krigsförbrytare. Minst 7 SS-soldater arbetade i var och en av dessa. Det förekom kanske att man samlade in pengar och så vidare, men jag deltog inte. Jag var, ska sägas, jag var allmänt mycket, får jag använda ordet, förbannad på de där jäklarna som hade utfört de här förbrytelserna som vi så småningom blev dömda för. Vem var det? Och inte hade jag den minsta lilla lust att hjälpa sådana sketstövlar att få ett bättre liv i Paraguay eller vart de nu ville komma. Men i det kalla krigets skugga ökade hotet från kommunismen. Militären stod i en ökad beredskap mot en förmodad invasion från Sovjetunionen. Och en av de svenska SS-officerarna kunde inte längre hålla tyst. Gösta Borg, som gått på officerskolan i Bad Tölz och varit frontkorrespondent, gav 1951 ut boken Det röda massanfallet, som blev mycket uppskattad som handbok inom svenska militären. Och under det kalla kriget får SS-soldaterna en hastig upprättelse. Deras kunskap i att strida mot Röda armén är välbehövlig. 2 konkurrerande gerillagrupper skapades. En privat och nazistisk, den så kallade Hallberggruppen. Den andra kallades Stay Behind. Den var godkänd av regeringen men hemlig och samarbetade med amerikanska underrättelsetjänsten CIA. Här kallades Ingemar Sonberg